i ett visst skede av mitt liv när allting bara snurrade på med småbarn och heltidsjobb och allting, så gick det för fort på något sätt och jag tappade liksom kompassriktningen. Och då vid ett tillfälle så sa min mamma till mig att jag tycker du ska gå en alfakurs. Och Ja, när jag började utforska min vuxna tro, det var någon gång 2009. I samband med det så gick jag ur Svenska kyrkan. Och sen så fortsatte jag söka på egen hand. jag hade länge känt att det här med andlighet var någonting för mig, men den andligheten jag trodde på rymdes inte riktigt inom Svenska kyrkan, trodde jag i alla fall. Men sen när själva alfakursen började, då förstod jag att jag visst hade en plats där. Men under min höst som jag var med i alfakurserna så dödade jag oerhört många fördomar framför allt, och det var en härlig känsla att kliva ut ifrån de här mötena varje onsdag och känna så här: jaha, var det så här det var? Jag fick utforska min egen tro på ett helt annat sätt än vad jag gjort tidigare. Jag fick möjlighet att lyssna på andra personers berättelse. Jag började slappna av mer och mer, och i den processen så började Gud att tala till mig. Så i dagens samhälle, vi läser så mycket självhjälpsböcker. Och jag var nästan lite arg när jag kom hit och tänkte så här: hur kan de dölja den här fantastiska gemenskapen som är den bästa vägen till självhjälp? Där man får ställa frågor, man får många svar, men man får också nya frågor. För nästan varje ny fråga som jag fick ett svar på så kom 1000 nya. Men så himla härligt att upptäcka nya saker hela tiden. Det var en kär kompis som ledde in mig på det här med alfan. Och det var en av de bästa investeringarna jag har gjort. Men de här första veckorna som jag fick gå den här alfakursen gav mig en jättestark tro. Och för mig är det en vetskap om att Gud vill mig väl och jag får vara hans barn. Och den här härliga gemenskapen som vi kände varenda onsdag, och hur nära vi kom varandra. Och vi klev ut därifrån som livsvänner faktiskt, hela vår grupp.